can see, you can barely see the downtown Los Angeles. It's kind of foggy and cloudy today. And then when the sun burns it off. Håll dig på sidan ifall det kommer en bil. Typ någonstans Beverly Hills typ. Nära Hollywood-skylten. Bra att hålla kameran stilla när man vill filma överallt liksom. Santa Monica Beach här. Borde på med David Hasselhoff tror jag. Det är kallt som fan i vattnet. Jag tänkte att de badar. De här jävla jättefåglarna här också. Oj, vilket jävla has. Här kommer David Hasselhoff. Fast det blåser fan lite kallt. Två helikoptrar. Ja. Ja. Allt är helikoptrar i farten. De säger att det här ska vara en hemsk månad att åka till Los Angeles. Men de sa det går på nyheterna. Det har inte varit så kallt som det har varit den här månaden sedan 1870. Varför välter de just här? Här är ju sväng. Här brukar de stå och fotografera som fan. Jaha. Ja, just det. Härligt. Jag vet inte, det är skönt. Nu är det skön värme tycker jag. Inte för varmt. Vi ska åka till beachen. Vad sa du? Vi ska åka till beachen. Beachen. Kommer en svart hummer. Svart. Tidigt där. 29. De har till och med dragit ner på tiden. Vi ska alltså vara framme 8:57 istället för 9. Och räkna, känna av trafiken på den jävla visen. Ja, för fan var den där stupade. Och den där borta då? Det är många här som inte jag har åkt i alla fall. Fan vad kul! Det är många du får åka själv, älskling. Ja, det är fan.
Welcome to Six Flags. Nu, jag undrar om det är han som åker nu också. Vi fick gå före allihopa för att det är något fel på. Åh herregud. Tur är inte åkt den där. Det kanske är C. Nu ska vi åka Gold Rush. Okej. Okay. Trycker jag så. Då kan jag bläddra ner här. Så väljer jag liksom vilken jag vill reservera. Så är det alltid för två då. Den kostade $15. Jag är glad att jag inte åkte den. Furious fans on board, and we have several Fast and the Furious picture cars off to our left, including a few that were used in the most recent film, Fast and the Furious 6. Contain a highly coordinated drive to abandon a military convoy. I need your help, Dom. Full pardons all the way around. So I'm gonna need everyone to lift up your feet. Lift up your feet, ladies and gentlemen! There's a dolphin. Yes, George loves dolphins. That's so cute. Hold on. He loves dolphins, I promise. Hold on. Oh. I don't think there's a dolphin, you guys. I think she would prefer to sit up front, but you know, it's the thought that counts. It's putting in the effort. Oh, hey, Norman. A lot of big fans of the Trinity. You want to come over and say hello or take a picture, sign an autograph? We would really appreciate it. Do you have a pen on you? You have a pen. This is great. Let's. Oh, that's not a pen. All right. All right, Kelly, we're going to head out of here.
Yeah, that's a butcher knife. All right, you guys, we're gonna, hey, Norman, don't worry about it. Don't turn on your air conditioning, watch the TV, set down the giant knife. That would be great. Stop staring at us with your evil eyes. No, don't. Be the time to do so. However, as soon as this tram starts moving, I'll need everyone to take their seats. Hello, nu är vi på väg till Las Vegas. Las Vegas. Jag timmar någonting. Kolla vilka byer vi har. Ja. Ja, det är ganska skön säng, ganska skönt alltihopa, hej och hå. Det är ett bord som vi kan göra affärer. Nu syns bettarna en bit ifrån så här. Ja. Nu är vi framme. Alltså det är nog 42-43 grader. Här var ett hotell. Nej, nu är det varmt. 40 grader lätt. Här har New York hotellet. När man andas in, ska jag förklara. När man andas in, där är det som i en bastu. Det blir hett i halsen. Ja, det blir det. Fruktansvärt hett. Vi får se här. Jag får någon bra vy åt andra hållet på den här. Idag fyllde David 30. Och så har vi gift oss idag. Gud, det känns konstigt att säga då. Nej, så att inte jag ska ta liv av oss. Ja, perfekt vi. Bakom där är pyramiden också. Så man kan få. Här var även det strip då. Det är bra det. Skärpan. Blir skärpan bättre om man inte har det här skyddet på? Oj, här har gått sönder lite saker. New York.
Ja, vad stor den där alltså. Nej, jag nådde inte. Vadå för något? Den där...